I Valdres har man satt upp ett utendörsteater kallt Sol av isfolket som visas varje sommar. Det är bygget över de tre första böckerna, eller rättare bok nummer 2, Häxejakten, och nummer 3, Avgrunden. Angelika olikar grove män, om icke länge vill hon finna den. Vilje gravboken nog kan förföra, den jenta hon vet göra man.